Hej, kolla nu här. Alltså jag var ute i skogen, vadå, en timme. Med hundarna. Vi körde ner till Öja, badade lite med hundarna. Men fan, alltså den jävla kärringen. ha, vad fan grinar du åt? Det kunde ju för fan inte ge sig för att asa hem något annat jävla mög. ha, vad fan liknar detta? Alltså två timmar i skogen, kommer jag hem. Då står det här skitet i garaget. Vad fan liknar detta? Men en jävla sur dieseljävlig förbannade jävla kärring. Jag ska sparka henne i arslet. Och ingen jävla inredning i den heller. Hon sitter i en dunk. Nej. Jävla kärring, skärp dig för fan.